Krzysztof Kasparczak återigen på innebanan. Han har Fredrik Lindgren utanför sig, Jason Crump på bana 3 och Grigor Slaguta, den näst bästa ryssen, på bana 4. Det här kommer bli åka av för race nummer 22. Fredrik Lindgren, bana 2. Är det viktigt? Han slår av direkt. Bana 1 är solklart bäst. Ja, och Lindgren är dessvärre sist. Ja, det här är vi Sverige har ingen chans just nu efter regnet. Det är Kasparczak återigen och det är Crump som sätter press på honom. Och dessvärre är Sverige sist just nu. Och där slår det för dem båda två. Kan Crump utnyttja det? Nej, det kan han inte. De kommer i precis samma spår, både Crump och Kasparczak. Nej, två poängen för Crumpen är ju guld. Det är ju... Ja, det är om man gör en attack här eller vad han gör. Jag vet inte vad som har hänt med det svenska laget. Jag tycker även Fredrik kör jätteavvaktande. Det är inte likt honom och det... Ja, jag... Fel inställningar eller vad det är, och vi lite, någonting är det. Crump försöker med en ytterrökare här. Ja, det kan lyckas. Kan mycket väl lyckas. Den här kurvan är det mycket slarv. Ja, det är ju så snyggt. Jason Crump tar sig förbi Kasparczak. Det där kan innebära guld för Australien. Ja, det var snyggt. Vilken körning av världens bästa speedwayförare. Han kommer ta hem det här hitet. Dessvärre blir Sverige återigen sist. Det är en och en halv timme långa regnbreket verkade inte ge Sverige något som helst positivt, utan vi har tre sista platser efter det. Däremot visar Jason Crump vilken världsförare han är. Ja, det Crump gör det. Han nöjer sig inte med den andra platsen som är helt fel här. Och, nej, det är start, första sväng. Det spelar, vi kan inte skylla på startspår eller någonting. Här är det Crumpen bana 3 och går ut och vinner hitet. Och, nej, det här är inte tillräckligt bra. Tycker inte jag i det här läget. Måste vara mer taggade som jag ser det när man kommer ut och det ska avgöra sig.